Det första vi tar och börjar med för att få i ordning på det här med jQuery är att surfa till jQuery.com och vi ser här på första sidan att du på ett smidigt sätt kan ladda ner. Så vi trycker på download-knappen och får upp hela jQuery i webbläsarfönstret här. Vi markerar allt och kopierar allt till vår texteditor. Pastar vi in det hela. Så där! Där har vi hela jQuery. Nu tar vi och sparar den där filen också. Så vi sparar den här filen som Save As och så kallar vi den för jQuery.js. JS står för JavaScript. Så där. Vi har nu sparat hela vårt jQuery och med den här filen så kan vi nu sätta igång och göra saker och ting. Det första jag vill göra är att göra mig en liten mall för de här sidorna då. Mallen som vi ska göra kan ha det här utseendet. Ursäkta för alla mina typos här. Våran fil ska vara ett HTML-dokument. Och HTML-dokumentet ska precis som alla HTML-dokument ha en head-del och en body-del. I head-delen då så vill vi ha en title tag. Vi vill förutom title taggen ha en metatag som säger att content-typen i det här dokumentet ska vara av typen text.html. Det vill säga att det är ett vanligt HTML-dokument vi kommer att arbeta med. Och vi vill ha en charset på det här dokumentet som ska vara UTF-8. På det sättet berättar vi tydligt och enkelt för webbesökaren att den här filen är formaterad enligt UTF-8-teckentypen. Att formatera filerna enligt UTF-8 är en jättebra grej, därför att om vi gör det så kommer vi att kunna få med våra konstiga svenska bokstäver, ni vet de här lustiga med ringar och prickar och grejer och sånt där över. Efter detta är avklarat så vill vi mata in vårat jQuery i det här. Det gör vi genom att berätta våran skripttagg och skripttaggen kan hitta sin källkod i filen jQuery.js. jQuery.js var ju den här filen. Vi kan visa upp den. jQuery.js är ju den här långa filen som innehåller hela jQuery och den filen vill vi nu mata in i vårt HTML-dokument. Så där, det där behövs. Jag känner att vi börjar bli färdiga med den här filen, så vi tar och sparar det där och från och med nu så kallar vi det här för våran mall. Nu har vi sparat undan mallen, det är bra att göra det. Nu tar vi och kopierar den här mallen till ett nytt dokument som vi sparar även det, för nu kommer vi fram till det vi ska göra. Vi kallar den här för byta CSS. Vi ska nu använda jQuery för att byta CSS-taggar på en sida. Vi kan väl dra upp sidan som vi ska tillverka här i webbläsaren så vi ser vad som kommer att komma ut där. Och jag tänker mig som så att i body-delen på den här sidan så gör vi först en huvudrubrik. Och i den här huvudrubriken så skriver vi in något i stil med byt CSS med jQuery. Där, det är exakt det vi ska göra nämligen i den här filen. Vi tar och skapar oss en p-tag med lite text i. Och sen så kan vi ta och skapa oss en ny p-tag. Och även i den här andra p-taggen så ska vi ha, vad ska vi säga, ännu mera text finns i denna. Så, vi har nu skapat oss två stycken p-taggar. Jag vill ha två stycken knappar under här.
De här knapparna ska vi använda för att de här knapparna ska vi då kunna trycka på för att kunna ändra någonting i CSS:en för det här dokumentet. Vi ger dessa knapparna ett ID. Vi kan väl kalla den ena för byt och den andra för skojs skull kan vi kalla för återställ. Nu har vi skapat oss ett ID till de här knapparna. Och vi kan väl säga att de ska bli gula om man trycker på dem och återställ kan vi väl kalla den andra knappen för. Tanken är, om vi sparar dokumentet och tittar i webbläsaren så är det då tanken att man ska kunna trycka på bli gul-knappen och då ska p-taggarna i det här dokumentet, det vill säga den där raden och den där raden ska då bli gula. För att lösa det där så behöver vi lite jQuery. Det vi vill göra med jQuery är helt enkelt att fånga upp händelsen någon har tryckt på gul-knappen och i och med den händelsen så ska vi då ändra stiltaggen för P i det här dokumentet. jQuery fungerar på det sättet att vi snappar först och främst upp något som heter document. Document är en global variabel som finns i det här. Och när händelsen ready inträffar vill vi anropa en funktion. På det sättet skriver vi det. Så när ready-händelsen inträffar så anropar vi en funktion. Och den där funktionen ska ha följande utseende. Men vi tar och avslutar lite saker här först så gör vi livet lite lättare för oss. Där avslutar vi den funktionen. Vi ser att den där matchas, den där startparentesen matchas mot den där parentesen och målsvingarna matchar. Så nu har vi fått ordning på det där. Så, när någon då trycker på den här knappen så måste vi fånga upp den händelsen. Med jQuery så kommer vi att fånga upp den händelsen med hjälp av detta. Knappen heter byt och det som har hänt är en klickhändelse. Det som vi då önskar inträffa är en funktion och funktionen ska då se till att den här ändrar färg. Nu är det dags att stänga de här taggarna som vi startade alldeles nyss. Vi stängde dem på det där sättet. Så, när klickfunktionen på bytknappen inträffar ska vi göra något. Det vi gör är att för p-taggen i dokumentet säger vi att CSS ska nu ändras och det som ska ändras är background color. Background color ska vi ändra på och det som ska sättas för värde till background color är yellow. På det sättet så fångar vi då upp händelsen att någon har tryckt på den här knappen och vi vill önskar i alla fall byta bakgrundsfärgen till gul. Vi sparar och prövar så snart som vi har stängt våran skripttagg i alla fall. Ja, ser att vi glömde lägga vårt JavaScript. Vi glömde inte bara att stänga skripttaggen, vi glömde att starta den också. Jag tyckte väl att syntaxmarkeringen var lustig. Vi reloadar vår sida och trycker på bli gul-knappen. Där ska vi ha en brädgård för att visa att det är ID som vi ska ändra på. Vi sparar och vi reloadar och testar. Vi trycker på knappen och ser magiskt att vi har ändrat CSS-properties för det där. Om vi nu trycker på återställ så lär det inte hända speciellt mycket. Därför att vi har inte kopplat någon händelse till återställ-knappen nu. En god programmerare är en lat programmerare så vi kopierar helt enkelt stycket för att byta till återställ och det vi ändrar är att texten ska, eller bakgrundsfärgen ska vara vit istället. Vi reloadar vår webbsida och ser att bli gul fungerar fint och vi kan återställa också och få bort det gula. Bli gul, återställ. Det här är så kul att jag vill nästan inte sluta, men visst funkar det fint. Så där, kort intro till Java
JavaScript libraryt jQuery, och det vi gjorde var att gå till jQuerys hemsida, ladda ner jQuery, spara det som jQuery.js, och sedan så gör vi då lite funktioner för att snappa upp händelser som kan inträffa i just det här HTML-dokumentet som vi har knåpat ihop. En hel del saker till finns att göra med jQuery, men det här kan vi se som en absolut första början i alla fall. Det första vi gjorde var att spara jQuery i vår lokala fil. Det finns några andra tekniker man kan använda sig av för att få tag i jQuery. Man kan till exempel använda Google Code för att ladda hem senaste versionen av jQuery till sin sida. Jag tycker inte att det alltid är en bra idé, även om det finns vissa fördelar gällande laddtider att tjäna på det där, att låta Google servera det här. Men eftersom jQuery-paketet totalt sett är 31 kilobyte, det vill säga ungefär ingenting, så kan vi då enkelt själva ladda hem jQuery och använda ifrån vår lokala webbplats. Så där, enkel intro till jQuery. Ha det så gott!